av den svenska du gamla desider. Lagkaptenen Bo Larsson. Ronny Hälsö. Janne Olsson. Kent Karlsson. Björn Nordqvist. Jörgen Augustsson. Ove Gran. Edström Tapper. Och så vidare. Vem var kvar? Jo, det var Conny Torstensson. Och det var Roland Sandberg. Och så skrattar alla här på stadion. Det är ju 70 000 tyskar här. 67 000 tyskar och 2-3 000 svenskar i Ödslängden. Alla fotografer gav sig iväg bakom det svenska målet. Bakom Hälsen. Det var precis samma som mot Holland. Jag har 5 Beckenbauer förstås. Nummer 3 Breitner. Och på mittfältet 14 Hönet. Och 12 överallt. Som kommer på specialbevakning. Ove Gran. Det är den enda punktmarkering vi ska köra med idag. Beckenbauer ska vi inte bry oss om. Knappast. Ove Gran ska försöka ta hand om överallt. Och så är det 16 Bornhoff. Och längst fram 17 Hölzenbein, 13 Müller, 18 Herzog och matchen har börjat. Och Sveriges läge är ju ganska dåligt som ni vet. Vi måste ju vinna för att ha en chans att gå till München. Tyskarna i gröna tröjor, jag har aldrig sett dem i gröna tröjor. Och bra överallt som sköt i första sekunderna, 18 sekunder. Hönes. Hönes. Och så går ner Müller i sol. Gert Müller. Bra boll. Och där är Bornhoff. Hönes får fint in bollen. Och där är det farligt. Ja, vad Müller. Och dåligt utkast av. Och så Müller offside, position offside. Offside. Ja, ah, det här var dåligt av linjemannen. Det var offside och linjemannen vinkade. Här ska ni se vilken stor offside. Det ser man faktiskt trots kameran dåliga position där. Och linjemannen vinkade, men då vinkade också domaren avvärjande. Edström, lång boll till Sandberg. Åh, han kutar fort. Men Maja hade närmare väg till bollen. Ove Gran. Ja. Ja. Ska vi nog notera. Det är ett bra skjut på bollen. För låg. Men det blir farligt där inne. Och där är Müller. Och en underbar räddning av Ronny. Och här har vi nu Augustsson som får frispark. Jörgen Augustsson som alltså debuterade i detta VM och inte spelat i landslaget något år i någon säsong tidigare heller. Där kommer Edström. Volley! Åh, vilket skott! Dammars kalasskott som ni minns mot. Första målet mot Uruguay. Och precis på samma läge med samma vänster, samma höjd. Och jag tror nästan lika bra fart på bollen också. Vad är klockan? Det har gått 27. Det är där kommer. Och. Där ser ni AP. Jan Olsson. Sandberg nickar fint. Och Edström bakåt till Augustsson som försöker skott. Det ska man notera. Sjuan går ut och Inge Eidestedt kommer in. Bosse Larsson, det var faktiskt han. Då är han inte riktigt kurant. Svenskarna ruras ut här. Det är maskningen naturligtvis.
Ja, ett skottförsök. Beckenbauer. Bornholm. Och där är halvleken slut. Tänk all den hade suttit där. Ni ser att den var inte så långt utanför. Sverige leder alltså med 1-0. Ralf Edströms fina skott efter 27 minuter på volley. Och nu ska vi se om tyskarna har nära det här. Ska de gå till VM-final så i München så ska de vinna den här matchen. Annars kan det bli kärv för dem. Eftersom Polen har vunnit två matcher över Sverige och Jugoslavien och har 4 poäng. Och Beckenbauer går in på den svenska planhalvan. Och det blir nog skott där om ingen... Fint skott av Franz Beckenbauer. Vi ser det här nu. Och Müller och så där är... Och mål av Overath. Och mål! Stolper två gånger. Och tysk ledning och vilket jubel. Bornhoff. Som har haft ett bra skott tidigare. Hade han turen med sig. Ni ska se det här nu. Där kommer han. Hellström är på bollen. Stolpen. Den är inte över linjen ännu. Men där. Här är Sandberg. Får inte upp bollen tillräckligt högt. Ja. Kan i alla fall skapa lite chanser när vi kommer upp, kan sticka upp någon gång. Är vi inte ofarliga? Tapper. Och Sandberg! Ja! Sandberg! 8 minuter. Roland Sandberg får det där snea sättet med lite snedträff. Vi ska få se den där en gång till. Här. Sandberg. Och som är vänster innerskruv och precis bort i gaven där. Major räckte den inte. 8 minuter. 2-2. Åh, så nära. Edström nickade ner till Sandberg. Det var en målchans. Ja, han har 3 bra frisparkar, Ove. Och får applåder för det. Där är Müller. Kommer nästan fri. Och där är... Och vilket skott. Det var Grabowski. Det var Grabowski som gjorde mål. Efter 33 minuter för Tyskland. Västtyskarna leder med 3-2. Hölzenbein är stolpen. Och Hönes. Tapper byter. Oj, oj. Eidestedt. Tog bollen från Overath. Men går för länge. Beckenbauer. Grabowski myller det där och drar med sig bollen. Titta så fina ner i de där närkanterna. Och 1 minut kvar. Västtyskland leder med 3-2. Och
Flygminuten blåser. Domaren för straffspark. Där Müller fälldes. Vi ska se på det här nu. Här ser vi situationen. Där kommer Müller instormande. Och där fälls han. Och om det var straffspark eller inte, det får vi kanske diskutera senare när vi har sett det här bandet några gånger. Jaha, i slutsekunderna har Västtyskland. Det är Hönes nummer 14. Ja. Åh, vilket jubel. I 45:e minuten gör Västtyskland 4-2. Hälften kämpade åt fel håll. Ja, det är ju ingen snack om att det bästa laget har vunnit. Men Sverige har alltså gjort ännu en fin match. Och att den här matchen blev så bra var ju lika mycket tack vare svenskarna. Och där är det slut. Och Västtyskland går vidare. Hur långt vet vi inte nu, det får vi se. Och ni ser hur de kramar om varandra. Tappra kämpar och en fin god stämning har varit genom hela matchen på plan. Var så goda nu, Stockholm-studion. Tack så mycket, Bengt Grive. Ja, en storstilad match utav Sverige i alla fall. Those were the days, my friend. We thought they never end. We sing and dance forever.